Det var ganska pirrigt, men sen kommer man ju på grejer och då är det ganska kul att snacka. Den här veckan har jag träffat den sammetslena rösten från SVT:s naturprogram. Den tillhör dig, Henrik. Tack för det. Vår tids Arne Weise, kan man säga. Ja, det är ju en komplimang. Mm. Du kände Arne? Jag kände Arne, jag uppskattade honom mycket. Han var väldigt vänlig, han var väldigt proffsig. Han dolde väldigt väl att han inte kunde ett skit om natur. Och vi har pratat om allt om Henriks jobb här på SVT. Du är också inköpare, men det här med gam, det vill du inte vara. Nej, det gick väl någon sorts gräns. Och sen får du också veta, vad det är för likhet mellan Henrik här och självaste Veiron i ottan? Ja, de är väldigt påtagliga. Jag har ingen cementblandare, men jag har en termos. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast. Där har vi den.